Hej allesammans, god förmiddag. Jag heter Pia Sander och arbetar på Skånes hembygdsförbund. 5 minuter, 3 perspektiv. Jag tänkte säga någonting kort om samarbete, infrastrukturer och resurser. Och nu talar jag från en skånsk horisont och ingenting annat. Jag har själv haft lite olika arbeten på både kommunalt museum, länsmuseum och nu då alltså på ett regionalt hembygdsförbund. Vi har 103 medlemsföreningar och det är 40 000 skåningar. Vi har ett regionalt uppdrag och vi stödjer och samarbetar och samordnar hembygdsrörelsen med bland annat länsmuseer och andra aktörer som ni representerar. Vi jobbar med kulturturism, samtidsdokumentation, industrihistoria, CHAP. Ja. Vem är det som har tolkningsföreträde om våra kulturarv? Är det ni eller är det vi? I Skåne har man alldeles nyligen antagit en regional kulturplan där man skriver fram civilsamhället och hembygdsrörelsen. Jättebra. Det samarbete är ett viktigt ledmotiv i den kulturplanen. För oss är samarbete luften vi andas. Det är en förutsättning för oss att överhuvudtaget kunna jobba och verka. Det tycker vi är bra. Men jag efterlyser någonting som heter samarbete på riktigt. Så. Vi har varit med om, vi kommer liksom in på ett bananskal i slutet när allting redan är klart. Agendan är klar, projektbeskrivningen är spikad. Ja, just 17, vi skulle ha med de ideella också. De kan ju vara bra att ha. Det ser snyggt ut i verksamhetsplanen, i verksamhetsberättelsen. Kanske lite magsurt, men jag har upplevt det många gånger. Ett samarbete på riktigt för mig, det innebär att man ser varandra som förutsättningar. Självklara partner på lika villkor om man är med från början och sätter agendan tillsammans. Alla värdesätts, alla olika kompetenser. Och den här hierarkiska synen på kunskap kan ibland vara lite tröttande. Olika arbetssätt, olika kompetenser. Men ni vet hur det är med strukturer och företagskulturer. De sitter liksom i väggarna. De finns där, osynligt. Och man samarbetar med dem som man känner igen, som är som man själv och som befinner sig i en organisationsform som är liknande ens egen. Är kulturarvsinstitutionerna beredda att samarbeta på riktigt med hembygdsrörelsen? Att möta en annan kunskapssyn, andra perspektiv, andra sätt att tänka. Kanske möta personer som vill berätta om helt andra saker. Kanske till och med ifrågasätta hur kulturarvsinstitutionerna arbetar. Och inte minst det där vardagliga, att i större utsträckning förlägga verksamheter på kvällar och helger. Vi jobbar bara kvällar och helger i princip. Jag tänker så här. I have a dream, att hembygdsrörelsen finns med i alla de här regionala och lokala samtalen som förs kring vårt kulturarv och hur vi ska utveckla det. Att man ställer frågan från början, vad kan hembygdsrörelsen om detta? Vi lyssnar, kom. Vår resurs, vår främsta resurs, resurs, det är människorna. Och det är 450 000 i landet. Det är ju rätt så många medlemmar i hembygdsrörelsen i 1940 föreningar. Och de är ju både kulturmiljöarbetare, de är också publik och de är brukare. Vi liksom är alltihopa på en gång. Men bland de här nästan halva miljoner människor så finns det tiotusentals aktiva människor som lägger så mycket energi på det här. Och de är duktiga. Men vi är en ganska oanvänd i många stycken resurs. Tycker jag. Vi kunde vara med i många fler sammanhang. Vi talade tidigare igår var det jag. Tobias Harding har jag skrivit här. Man måste mäta och värdera ideellt arbete. Nu kommer lite siffror från Skåne. De är inte alls statistiskt korrekta och teoretiska. Men vi måste börja någonstans. 2010 så hade skånska hembygdsgårdar 660 000 besökare. Det är rätt många. Ideella timmar. 157 000 timmar
ungefär 85 årsverken. Det är rätt mycket. Ja, nu lämnar vi siffrorna. Men vad är det då som driver alla de här människorna? Allt det här ideella arbetet, det skapar ett välbefinnande. Man ingår i ett socialt sammanhang, man har något vettigt att göra när man är ledig. Man social, personlig utveckling helt enkelt. Siffrorna tycker jag, som jag nyss nämnde, är ett argument för att vi ska ha lite större del av kakan. Och det är inte bara pengar, det handlar om vilja och energi från hela kulturarvssektorn. När vi pratar pengar, bara för ni ska förstå, föreningen X får 7000 spänn av kommunen. Och vad går det till? Ja, det går till en femtedel av elräkningen. Och vad blir det kvar? Det blir många bullar som ska bakas, många lotterier. Vi måste nog prata med det här klimatprojektet på Gotland om hur man sparar el i hembygdsgårdarna. Det vill jag göra. Sen tycker jag också att man talar om kulturmiljövårdsarbete. Har jag pratat för länge? Ja, nu börjar John se nervös ut så nu slutar vi här. En satsad krona i hembygdsrörelsen ger bra utväxling och... Byt utsiktspunkt, öppna upp för samarbete med oss. Vi är inte så farliga som vi kan verka. Vi kanske är lite stökiga i början, men vi är öppna och vi vill samarbeta. Och lite konflikter tror jag friskar upp faktiskt. Ja, tack för mig. Ska jag stanna kvar? Jag hänger här lite. Tack. Jag skulle gärna se att det fanns ett Skånes hembygdsförbund i alla län, men tyvärr så är inte fallet, utan det är faktiskt bara i Skåne som man har den här typen av resurser. Jag skulle hemskt gärna vilja prata idag om det lokala föreningslivet och hembygdsrörelsens enorma potential och betydelse för socialt hållbart samhälle, för integration av nya medborgare i Sverige, för landsbygdsutveckling, turism, vad ni vill. Jag skulle säga att listan på det här är egentligen oändlig. Men jag har valt ett lite mer byråkratiskt och strukturellt perspektiv på den här frågan. Jag tänkte börja med en definition som jag hämtat från Wikipedia, som jag vet att ni gillar här på höstmötet. Det här är en väldigt enkel definition. Jag tror att Tobias Harding hade en längre utläggning igår om detta. Men den här definitionen, den trycker just på oberoendet, det vill säga utan statlig inblandning. Och ändå så står vi här då och det finns ett tema civilsamhälle på höstmötet. Det här oberoendet är viktigt att hålla med i tankarna faktiskt om man nu vill samverka, vilket jag tycker är oerhört positivt på många sätt. Men det finns också ett antal fallgropar då. Jag skulle vilja prata om något som heter kod för civila organisationers medverkan i beslutsprocesser. Det är byråkratiskt, alltså det förslår. Det finns olika grader av medverkan. Den första nivån är ju helt enkelt en tydlig information från myndighetens sida som civila samhällets organisationer väljer själva vad de vill göra med. Om man vill bedriva opinionsbildning eller så. Nästa är samråd, och det är väl det vi kanske är mest vana vid faktiskt. Vi får remisser som vi kan svara på. Tredje nivån av medverkan, ja, då är vi mera inne i en dialog och en samverkan där agendan faktiskt inte är helt satt från första början, utan vi kan ha i bästa fall nå en win-win-situation som Lars var inne på. Och det sista är ett rätt partnerskap. Den här kod för medverkan som den heter, den finns på Ungdomsstyrelsens hemsida. Ungdomsstyrelsen är ju ansvarig för att samordna det här arbetet kring samverkan med det civila samhället inom staten. Och för er kanske det här är tydligt, men poängen med att jag tar upp det här, det är just att det måste vara väldigt, väldigt tydligt i kontakt med föreningslivet och det civila samhället. För att jag har varit med om väldigt många gånger att man från föreningslivet uppfattar att nu ska vi samarbeta. Medan staten, offentliga, egentligen aldrig har tänkt något annat än samråd. Men man pratar om samverkan. Och det tråkiga där är ju att man kan bli liksom besviken. Man har olika förväntningar och det brukar inte vara något bra sätt att börja att inleda en dialog på. Så mitt råd till er är att vara väldigt konsekventa i att använda den här koden i er kommunikation med föreningslivet. Om vi då kan jobba på det här sättet så finns det ett antal saker som krävs för att det ska fungera.
Det börjar faktiskt hos er. Det börjar hos er som är tjänstemän. Det börjar hos er som jobbar ute på länsstyrelser, museer, statliga myndigheter och verk. Alltså, hembygdsrörelsen är så pass bred så att vi kan inte inordna oss i kulturarvsbranschen på något sätt. Utan vi jobbar ju med det som de ideella krafterna vill göra, och det kan vara precis hur yvigt som helst. Det täcker ett antal myndighetsområden. Och vi kan ju inte samverka med alla myndigheter på olika sätt, utan det krävs att det finns en tydlig metodik kring samverkan. Och här är vi egentligen bara i början, va? Sen är det ju, precis som Pia var inne på, man måste kunna möta föreningslivet på föreningslivets villkor. Och det kan innebära kvällar och helger, men det kan också, kanske framförallt, innebära att processerna måste få ta lite tid. Föreningslivet har inte styrelsemöten kanske lika ofta. Man träffas inte dagligen tjänstemän emellan, utan man träffas då och då. Och ja, det är liksom en helt annan tidsprocess i det här. Och man måste ha tålamod med det om man ska kunna få ett bra resultat i slutändan. Ni kan inte som tjänstemän komma med en färdig agenda och säga att ja, kan vi få ett svar på det här i nästa vecka så är det bra. Utan då kommer det inte att hända så mycket, det kan jag garantera. Och det är också viktigt att förstå att jag i det här sammanhanget, som ett exempel, jag är ett rent undantag på en hembygdsrörelse, en folkrörelse som har en anställd byråkrat som ska kunna prata med er. Utan de flesta verksamheter har inte det. Sen måste man då, som tredje faktor i det här, respektera föreningslivets oberoende. Samverka, ja visst, men en invit från en statlig myndighet som fördelar bidrag till en föreningslivet, ja, det kanske inte är så lätt att säga nej till det, utan det är klart man kommer, för att tänk om man försvårar relationen med bidragsgivaren, med den hand som föder den. Det vore inte så bra. Så det är väldigt viktigt att ni förstår att ni hela tiden i den här samverkan då, som vi har framför oss, agerar utifrån en maktposition. Ni måste vara väldigt ödmjuka med det. Föreningslivet och det civila samhället går inte på mandatperioder, det går inte på de uppdrag som kommer från politikerna, utan man har en mycket större långsiktighet i det här. Och det är ju liksom ett hälsotecken på ett fungerande samhälle att vi har en mångfald föreningsaktiviteter och ett fungerande civilsamhälle. Det var väl vad jag hade tänkt avsluta med. Och kan vi hitta fram till en fungerande samverkan, så tror jag det finns väldigt mycket att vinna, inte minst när det gäller att utveckla ett mer demokratiskt kulturarvsbegrepp. Tack. Tack så mycket. Ja, helt kort då, båda två. Den här maktpositionen är ju lite intressant. Eftersom pengarna kommer någonstans ifrån, så att säga. Ja, jag var ju tvungen att åka hit, det var ju helt klart. Alltså. Nej, men vad jag menar är att man måste väl också på någonstans, måste någon ta hänsyn till hur pengarna används, så att säga. Mm. Någon måste utvärdera om de kommer till nytta. Det, hur mycket reflekterar ni själva över det, liksom? Alltså, hur mycket betyder det att ni måste, känner ni att ni måste bevisa någonting för pengarna ni får, så att säga, hela tiden? Det är skillnaden mellan organisationsbidrag och projektbidrag. Och ett allt för stort beroende av projektpengar, då riskerar folkrörelserna sin själ, tror jag. Ja. Det måste finnas en långsiktighet i det. Man måste baka bullar också. Ja, alltså. Mm. Det får bli de korta reflektionerna här. Jag hade inga fler frågor från publiken. Men en kommentar har jag. En kommentar har jag. Från bord 27 till Pia. Det är underbart att höra dig, Pia. Du ger kött och blod till höstmötets tema och pekar på möjligheter och svårigheter för samverkan. Du säger som det är. Jag känner igen allt, säger bord 27. Och vem är det? Ja.